Du vet att du egentligen skyller med 100? Varför jobbigt att gå till knappen? Nej. Vad det skulle vara då om man spelar 5 mot 5 eller 4 mot 4? Andreas Eklund, Det är 4 mot 4. Ja, det är riktigt dumt gjort av dig. Det var 5 mot 4 och så sa du det. Nej, men när han kom ut nu, då spelar de 4 mot 4. Nej, de spelar 5 mot 5 till första avlossningen. Sen blir det 4 mot 4. Det är så. Vad får du? Jag är helt säker. Tjena Evert! Jag får inte så. Du har ju hur absurt det låter. Är det film på oss då, Marcus? Ja. Nej, Du som är en anonym. Draj! kodar upp filmen precis. Hej Draj! Du får inloggen. Nej, det var exakt det du inte var. Jag satt bara och kollade 5 mot 5 med det. Har du sett din presentation? Det är så. Vem fan skriver? Men alltså det kostar 140 spänn att beställa. Det är ingen jävel som har kommenterat det här. Ja. Jag har gjort det. Hej Draj! Den där lilltjejen var på Riksdagsfärden och käkade med oss i... Ja, jag vet, jag såg det. Så är det? Ja. Sjukt tajt kropp. Ta och vrida av den jäveln. Varför då? Jo. Här kommer min nya Måns Hegervall. Här är Oskar, tjena Jeppe. Ja, ja. Vet med mig. Jocke. Jocke! Hej Draj! Har du sett det?